Och vi är slalomåkare, vi åker portar. Och vi har jävligt många portar. Ja, men Ingmar Stenmark, han hade ju bara 20 portar. Vi har 20 portar på 3 kvadratmeter. Det är vad jag kallar slalom. Fortsätt!
Det var inget fel på det åket. Va? Det var inget fel på det åket. Det där var inget fel på. Det är ruggigt fint. Martin! Annika!